Det är så underbart att vi år efter år kan resa in i Ukraina och vara tillsammans med våra underbara vänner. Nu är vi i en stad som heter Dobropolje som ligger österut i Ukraina. Om vi åker ungefär 6 mil vidare österut så kommer vi till frontlinjen som nu lyckligtvis är ganska lugn där inne. Vi har haft konferens här inne och det är fantastiskt härligt att bara känna Guds ande, vad han gör, hur han förenar hjärtan. Och så uppmuntra människor som är i den här speciella situationen. Vadim Vero, han är pastor och en ledare då i regionen för flera andra församlingar som har kommit tillsammans i konferensen. Det är speciellt rörande att höra den här brodern berätta. Han kommer ifrån en stad som ligger helt vid frontlinjen och berättar hur separatisterna först i början på kriget tog över hans stad och vilken ändring som kom i staden i och med det. Men så kom ukrainska militär in och befridde staden igen och de har ropt och bett Herren, varit med om fruktansvärda saker, hur hela staden har blivit bombad och så vidare, många människor har dött. Men som församling har de stått fast och ropt till Gud och bett till Herren om en förändring i situationen. Och det är kanske det som rör mest när man är här. Hör vittnesbörden om hur de har verkligen ropt till Gud, de har fastat och bett och trott Gud om en förändring i sin stad. De har stått på det här ordet från Gamla Testamentet där det står att om Guds folk ödmjukar sig och ber så ska Herren komma och frälsa deras land. Och nu är det faktiskt så att saker har lugnat ner sig och man känner i atmosfären att det är lite annorlunda att vara i Ukraina. Och det verkar som att det finns en ny och ljus framtid för dem. Det är det vi tror och det är det vi också upplever Herren säger på konferensen. Sen så måste jag också bara dela ett härligt vittnesbörd. Alexander här, han är mötesvärd. Och för 2 år sedan på konferensen som vi hade då så kom det kunskapens ord om en man som har ett arr på vänster sida av huvudet och problem med hjärtat. Och det var Alexander, han kom fram och fick förbön, han hade högt blodtryck och dåligt hjärta. Han berättade, då helade Gud mig, sa han. Sen dess har hans blodtryck varit helt normalt och hjärtat varit helt normalt. Så det är helt underbart att höra dessa vittnesbörd om vad Gud gör här. Så vi står tillsammans med våra vänner i Ukraina. Vi tror Gud tillsammans med dem om en upprättad nation och också att församlingarna har en ljus framtid.